plats. Vi ska återvända till gårdagskvällen, för då delades ett prestigefyllt pris ut, nämligen Augustpriset, och då lät det så här. Allt jag inte minns heter boken, och vinnaren heter alltså Jonas Hassen Khemiri. Igår fick han priset och nu är han här. God morgon och välkommen hit. God morgon. Har du hunnit fira? Jag firade, fick en känsla av att det var overkligt. Gick upp i morse och liksom tittade, och då stod den där. Det var jättefint. Jag vill liksom säga att jag har blivit ombedd att ta med mig den. Så att det inte är så att jag liksom kommer gå runt med den. Men den är jättefin. Är den tung? Liksom. Oh, jösses, det är brons, eller hur? Wow. Den är inte bara tung rent fysiskt, utan jag misstänker att den symboliskt är ganska tung, eftersom du har varit och nosat på den här tidigare. Vad betyder den för dig? Jag blev så himla glad den här gången över nomineringen. Och jag tänkte att den här boken var liksom en... Jag vet inte, jag har inte skrivit så många böcker, men alla böcker har varit krångliga på olika sätt. Och den här boken var verkligen så här, jag levde med den under en lång period och tvivlade på om den skulle bli klar. Och hade alla de där faserna som en så här kreativ period innebär. Och sen så bara att den finns nu och att den nu får chansen att hitta massa nya läsare som är liksom... Det är som att jag skickade iväg boken på en liten resa på något sätt, och sen så känner jag mig ganska klar med den. Men det känns fantastiskt kul. För alla som inte har läst den, berätta lite. Vad handlar boken? Man kan säga att den handlar om det är egentligen ett försök att skriva tillbaka en människa som inte lever längre. Hela boken utspelar sig i ett efteråt, där en ung människa som heter Samuel har gått bort. Och sen så är det en författare som reser runt och träffar alla personer som kände Samuel och försöker liksom lappa ihop vem han var. Varför liksom, körde han in i ett träd? Försökte hitta det här liksom... Vad hände egentligen bakom alla de här olika versionerna om honom? Så finns det... Ja, han försöker liksom hitta den sanna historien om Samuel, kan man säga. Och det blir... Ganska snart börjar man förstå att den här författaren som samlar ihop minnesbilderna också är på flykt från någonting, kan man säga. Då är vi glada som gillar att följa dig både på scen och i bokformat, att du samlade ihop den här grejerna. För nu läste jag ett citat från igår att nu så ska jag ta en skrivarpaus, kanske i 25 år. Så är det. Ja, du sa det igår. Det var före festen dessutom. Ja. Nej, men jag tror att hur kom det sig? Nej, men jag tror snarare att vad jag försökte säga och antagligen misslyckades med var väl då att jag ville... Det känns... jag är inte så bra på att skriva i folks blickar. Så att jag brukar behöva ta liksom en paus från att vara synlig för att få någonting gjort, helt enkelt. Så att då delar jag upp livet i så här lite synligare perioder och lite osynligare. Och då kanske jag tänkte att den osynligare perioden, jag skriver ju hela tiden, men den osynliga perioden kanske kan bli lite längre nu, för att nu får August och boken jobba utan mig på något sätt. Så. Men vad händer i dig när du är synlig, så att säga? Är det någonting som går förlorat där? Ja, jag tror bara att jag inte är... jag är som absolut... Men jag tänker tillbaka på skrivandet av den här, så liksom... märker i alla fall människor i min närhet när jag är som absolut lyckligast. Och det är när jag börjar förstå att texten vill mig något. Alltså att det här faktiskt kan bli något. Och sen så när den kommer ut, då börjar man... Ja, men då liksom kommer alla de här andra sakerna in som är liksom... Jag vet inte, jag tycker att det är absolut härligast att sitta i skrivfasen. Men det här är också en helt okej fas, så du är inte olycklig nu, Jonas. Det här är okej. För du såg väldigt glad ut när du vandrade upp på scenen igår. Jag var jätteglad, det kändes helt fantastiskt. Vad betyder priset för dig? Ja, men det är väl något slags erkännande. Och jag... Ja, nej, men liksom, det är väl den ja, det känns... Ja, det är väl så att den finns. Ja, men det känns fantastiskt. Jag tror inte riktigt att jag har fattat det ännu. Liksom. Det tycker jag det ska göra. Vi är jätteglada för din skull och vill säga stort grattis, Jonas. Tack så hemskt. Självklart från hela Nyhetsmorgon. Tack. Jag är ett stort fan. Jag är väldigt glad att du vann igår. Vad roligt. Ja. Tack så mycket. Tack. Vi så ska tacka.